var en gång en bonde som hette Roger. Han levde under medeltiden, närmare bestämt 1358. Roger var stark som en oxe. Han bodde i ett litet hus på landet på Gotland. Roger var klok som en uggla. Han hade 5 barn. Hans äldste son hette Thor. Thor hade en enda stor framtand som syntes på mils avstånd. Thor hade dessutom dålig syn. Han såg bara med det vänstra ögat. För en av hans bröder hade kastat en sten i hans högra öga när han var liten. Förra veckan råkade dessutom Roger hugga av Tors arm. Så nu kan han inte hjälpa till på gården lika mycket längre. Roger hade 3 grisar, 2 kossor som ibland bodde i familjens hus. Rogers fru hette Sara. Hon var inte glad över att djuren ibland sov inne i huset. En dag när Roger odlade i trädgården hittade han något märkligt i jorden. Det var en skatt från vikingatiden, pengar och en runsten. På runsten stod det, idag är det tur att dö. Sen när Sara kom ut i trädgården såg hon Rogers kropp. Men när Sara kollade upp såg hon en ängel som flög. Det var Roger.